62.45, 63.05, 63.06. Mikke har ett toppenjobb. Hans månadslön i kronor har exor efter år 2000 beskrivits av funktionen. Är ju i är lika med 25 000. Multiplicerar med 1,15 och får till x. Om vi ska analysera den här redan direkt, det betyder att från början, alltså ingångslön heter den ju. Den här 25 heter ingångslön. Alltså det är den som han fick direkt när han började. Och den skulle öka 15% varje månad. Varje år. Större. Hur hög var månadslönen år 2000? Det har jag skrivit redan. 25 000. Med hur många procent ökade lönen varje år? Det har jag sagt redan. Det är också 101,15. Så det är med 1 är lika med 0,15. Och 1% det är 15%. Hur hög var månadslönen 2006? Alltså 6 år efter. Så har vi y, när x är lika med 6 så har vi 25 000. Multiplicerar 1,15 och får till 6. Så om vi tar fram min räknare igen. Ta bort den. 25 000. Multiplicerar med 1,15. Och höjt till 6. Så är det 57 827 ungefär. Ja, det är ganska